Hej! Jag heter Anna Tromberg och är anestesi- och intensivvårdsläkare här i Lund. Vi befinner oss på plan 6 och bakom oss har vi ingången till intensivvårdsavdelningen. Här till höger om oss så har vi covid-19 post-OP, den intensivvårdsavdelning som redan är igång för covid-19-patienter. Här till vänster om mig så kommer vi strax gå in på covid-19-ankomst som beräknas öppna nästa vecka, vecka 18. Välkomna och följ med hur det ser ut. Och här kommer vi in till den första slussen där det kommer finnas gott om skyddsutrustning, även stora skyltar som beskriver hur man ska ta av och på sig. I det här läget är det bra att gå in två och två så man kan kontrollera varandra och se att man tar på sig skyddsutrustning på rätt sätt. Här fortsätter vi då vidare in i den gula korridoren. Det vill säga här kan man gå i vita kläder med valfritt munskydd. Alltså det är inte obligatoriskt att ha munskydd på sig i den här zonen. Ankomstavdelningen är en lång korridor och speciellt ni som kommer och hjälper oss från thorax med att bemanna de första platserna kommer jobba längst ner i ankomstavdelningen. Vi befinner oss fortfarande i gul zon så egentligen kan jag gå in precis som jag är. Fram till den här dörren när man går in på modul M så finns det en barriär som kommer att markeras med ett rött streck på golvet med hjälp av röd tejp. Härifrån är man då inne i röd zon, vilket innebär att man måste ha munskydd. FFP2 räcker om man använder det tillsammans med ett visir. Man kan också ha en skyddsrock som man kablar helst upp till armbågsnivå. Då är man välkommen in i röd zon. Då går vi in i röd zon, för just nu finns här inga patienter. Då är vi inne på modul M på covid-IVA-ankomst. Om ni följer efter mig så kommer det här finnas arbetsbord där man kan sitta och dokumentera. Här kommer vi troligen att ha vår första patient. Och här står vår fina Dräger Sevs, den narkosapparat som ni har fått utbildning på i veckan av MT-folket från vårt håll. Här kommer patienten ligga med sin säng och som ni ser blir det ganska trångt i ytan mot väggen här. Det ska få plats med 7 patienter i det här rummet. Läkemedelsrummet befinner sig ganska långt härifrån så vi kommer ha enskilda läkemedelsförråd med saltolås här inne på modulen och vi jobbar även med att utöka mängden lådor för engångsmaterial som behövs användas under arbetspasset. Jag ser jättemycket fram emot att få samarbeta i den här ovanliga konstellationen av personal som kommer utgöra covid-19-ankomst. TIVA, IPV, narkos och OP kommer behöva samarbeta på ett helt nytt sätt och jag tror att det kommer bli hur bra som helst och se med spänning och intresse fram emot hur de närmaste veckorna kommer se ut. Välkomna till oss!